Kom nu, vi kom nu. Ljungar här. Åh. Eget block, lilla skrivhuvud. Kommer här och ta våra block. Ja, men jag hade öppnat det till och med. Jag bara väntade på. Ja, alltså det är så irriterande när de gör så. Jag fick ta dem till honom. Vad tar jag egna? Så, tack. De är så nej, rädda. Jag fick de är så rädda för... de här hål, när det blir hål. Åh, oh, jag fick ett diamant. Fyra stek. Åh, oh, bra. Fick du fyra sten? Fyra stek. Fyra sten. Oh. Vad är detta? Det var ingenting. En till av det där var det nu. Oj, oj. Ja, en till beacon. Varför plockar den inte sina diamanter? Jaha, den är på gång. Jag såg inte det. Oj. Det är ju ja. Någon som har byggt över här. Ja, jag vet. Mycket dumt. Det finns en crafting table här bakom. Mm. Eller vad säger jag? Ender utrymme. Ender utrymme. Vad säger jag? Jag menar, enchantment table. Men, vadå? Du är vegan. Ja, jag blev jätteglad att det var ett crafting table där, för det var precis vad jag behövde. Ja, men jag gjorde rätt nu, så... Ja, men det finns en där borta. Jaha. Jag sprang. Jo, ja, man ska inte gå över vattnet. Eller det var precis vad jag gjorde. Man ska inte gå över ån. Det finns ju diamant kvar här. Sicken slarv. Man tar diamanter för givet. Det märker jag det. Ja! Ah! Men! Ditt troll! Ditt lille troll. Jag gjorde sönder min crafting table. Usch. Mm. Jag försökte kväva honom. Nej, nej, nej. Åh, inte tappa diamanten. Vad gör den nu? Kan du göra rustning eller ett svärd eller? Du springer runt här som pucko. Ja, nej, men det är ju bara en trollbyxa. Den ja. Första som finns. Ja, får man ändå tycka. Ja, men det är det verkligen. Det är små jäklar. Oj, här dör det folk som flyger. Flyger. Finns det inte en affär? Ja, det var någon som hade tagit det. Ja, vi har fortfarande en teammate kvar som inte vet vad den är. Oj, vad de håller på att slå. Oj, jäklar! Ja, oj. Jag dog den. Oj, oj, oj. Vad hände? Frozen shotbow. Så går det om man ska stressa sig ur. Mm-hmm. Did not go enligt plan, tror jag. Ja, men vi kan... Däng dig också, var inte orolig. Japp. Oh, jag fick kill. Nu känns plätt det. Thank you. Och en visibility one. Man tackar som frågar. Ja, på tossor och en liten hit. Vad fint. Nu ska jag göra en tjont av min lilla svärd. Två stycken. Har du lapis? Lapis lazuli! Mm-mm. Och level? Ja, två levels. Men jag har bara en lapis. Med en powerbåge. Ja, det har du med. Det sitter en katt där. Nej! Och det finns lapis där, men det kanske inte är vackert. Oh, det är det enda. Kolla vilken Alex det kommer där springande med en sån full diamond. Är det Moody Beast? Skogskatten, oj oj. Nu är vi tre mot tre. Och undrar vad den här jäken ska göra. Stå här med sina två crafting tables. Mm. Den blir man ju sugen på att ta sönder.
Den ställer sig på den. Åh, oh, nej. Den har varit med förr. Jag ska göra en bubbla. Kan inte trolla trollmeistern. Förstår du väl? Ska vi bubbla här? Bubbla och väg. Jag ska höra att jag inte tycker om dig. Balin. Ja. Mm. Vi möts igen. Jag ska... Det är bland dina vänner. Vad ska den göra? Det är de bara stå här och kampa eller? Ja, antagligen. Jag vet. Det är väl de som inte riktigt är gamla nog för att fatta hur man spelar. Tror jag faktiskt. Som liksom inte... Ja, som bara... Nu förstår jag. Oj, måste äta bröd. Kom igen, laget. Japp. Springer som vinden. Tillsammans kan vi göra detta. Tillsammans, du och jag. Vi är på väg för att avdänga noobs idag. Vi är på gång. Det är vi tre mot dem tre. Jag hoppar inte i vägen. Jag skjuter med min pilbåge. Bing! Två gånger. Vi vill ju att de ska dela på sig. Mm. Ja, för jag tror ju inte att vi blir uppbackade av... Berliner. Nej. Nu går vi. Följ efter the natural leader, Berlin. Ja, vad ska vi göra? Nej, det är rätt. Jag har ingen flora. Oj. Dante! Du har sprang för tid! Du backar liksom. Skogskatten! Där dog jag. Han springer rätt in i fiendens eld. Oa mig. Ja, ta nu det här, Berlin. Nej. Jo, oj. Kanske. Nej. Nej. Ja, huskatten har visst det. Mm, grattis. Det är bra namn att jag. Ja, verkligen. Lammemil! Mm. Hurra! Åh, fick äpplen. Äpplen? Jag fick fem bröd. Bara mat. Oh, jöj! Titta vad jag fick. Oh, nice. Mm-hmm. Gud, så bra. Jag kan ju till och med... Här kanske... Vi till och med har tid att smälta lite järn och så. Kanske. Ja. Finns okay. Det en sån här smältögrej då? Man kanske kan bygga en? Ja, det kan man ju ha. Då måste vi göra en pickaxe. Ja, det har du ju. Det är okej, jag har ju också trött. Du slutar spela in så här sent på natten. Jag har ju pågått en väldigt lång dag också. Så här i varje timmen. Det är inte lätt när man har så här rock'n'roll lifestyle. Nej, precis. Hinner man inte spela in andra tider? Nej. Nej. Vi är ju uppe hela nätterna för att få ihop den här kanalen. Ja, som vi sliter. Ja. Mm. Så prenumerera gärna. Ja, men gör gärna så det. Att vi ska fortsätta liksom. Mm. För att nu börjar det tryta. Precis. Klockan. Klockan är ändå 4 på morgonen. Ja, jag ska ju till jobbet om 3 timmar. Ja, jag skolbussen kommer snart. Men det gör jag faktiskt inte. Skolbuss. Ja, vad länge sedan man får skolbuss. Ja. Åh, oh, vad lyxigt. Mm-hmm. Ja, jag har 12 diamanter. Vad gör vi bästa av detta? Du som vet hur man räknar. 12 diamanter bara. A plus mina 9. Precis, jag har ju svärd och 7 diamanter. Mm. Kan jag få dina diamanter? Ja, det kan du få. Så kan jag föreställa. Ja. Ska jag hålla upp mina fingrar framför dig så kan du. Du behöver ett svärd.
12 guld och 16 järn. Okej. Okay. Du behöver svärd, ja. Ja, ja. Nej, sure, då är det 26, då vi börjar med varsin chestplate här. Så. Mm. Ja, varsin chestplate och varsin hjälm kan vi få. Nice! Gud vad bra. Då kan vi ta byxor i järn och kanske till och med skor igen då. Ja, det blir ju 7 plus 4. Då har vi en jäkla massa meningslöst guld bara, men det... Vi har ju äpplen. Ah! Gud, så bra. Äpplen är äpplen i alla fall. Mm. Du kan få en liten grappling hook bow om du vill. Min bästa vän. Ja. Ja, man vet aldrig när man hamnar i ett trångt läge. Jag behöver fly. Ja, du får. Bingo! Ja, jag har ju inte så mycket annat på mig faktiskt. Så att... Jag har bara min pickaxe. Mitt lille svärd. Eller, har du några järn på dig? Nej, allt är i furnacen. Ja, då räcker det ju aldrig. Nej. Men 16 stycken hade vi. Ja, jag har tagit 7. Mm. Och så får du 7 där. Och så är det... Är det 3 kvar då, kanske? 2. Mm. Nu kan vi göra guldsko. Ja! Gud, vad vi kommer glittra. Ja. Så vackert det blir. Mm-hmm. Oj, de slåss på lillmitten. Springer runt om. Nu ser de oss. Mm, vi är farliga. Stick iväg. Mm. Oj, jag har ingen mat. Oj, ja. Det vore bra när... Ska vi se, jag kan göra bara sina skor till oss nu. Mm. Och varsågod. Varsågod. Tackar. Jag står här och viftar med min båge så tror de att jag har en vanlig båge. Det ser farligt ut. Medan du gör maten. Oj, slime. Vad är det? På framsidan. Jag var inte orolig, jag dödade dem. Här har du... Det var många. Jag la den här uppe. Ja. Cool. Okej, okay. Nu fixar jag en liten bra lapp i dem. Nej, nu börjar de bygga över. Ah! Oopsie daisy. Oopsie daisy. Jag har poison. Spring först. Åh! Åh nej, hönan dog. Oj! Åh nej, jag blev förgiftad! Ah! Ja, det var jag. Ja. Oj, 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 vilken match. Oj, jag får inte ens inslag på dem. Tack för att ni har kollat. Ja, tack så mycket. Glöm inte att prenumerera. Nej, gör inte det. Hej då.